Herr talman! Jag satt på mitt rum häromdagen och började skriva mitt anförande till den här debatten. Jag skrev om de så kallade islamisternas enorma framgångar i Egypten och i Tunisien. Jag skrev om den islamistiska utvecklingen i Libyen, Jemen, Kuwait med mera. Men sen så tänkte jag, varför inte bara läsa upp det jag sa för ett år sedan i den här talarstolen? Jag stod nämligen här för ett år sedan och förespådde mer eller mindre exakt det som nu har hänt i den så kallade arabiska våren. Ingen av er andra hade en enda aning. Så jag kommer göra det enkelt för mig och läsa upp det anförande jag höll förra året. Herr talman, många talar av naturliga skäl om det som nu händer i framförallt Egypten, men även andra delar av den muslimska världen. Oftast är, som vi även hört i denna kammare idag, omdömerna om det som händer oreserverat positiva. Närmast naiva i sitt omhullande om det som nu händer. Låt mig klargöra en sak. Jag hoppas verkligen att det som händer i Egypten kommer leda till en positiv utveckling. Till en sekulär demokrati. Det hoppas jag innerligen. Det som skiljer mig från många andra är dock att jag har en något mer kritisk utgångspunkt till det som nu händer. Även om jag hoppas är jag långt ifrån övertygad om att slutresultatet kommer bli det som alla andra också hoppas på. Risken är snarare att det de facto blir ett nytt Iran. Att Vänsterpartiet förbehållslöst omhuldar det som händer är inte förvånande. Socialisterna gjorde på samma sätt gemensam sak under den muslimska revolutionen i Iran 1979. Vad de inte visste var dock att det var just en muslimsk revolution. Det blev de istället smärtsamt medvetna om därefter när de sopades bort av mullorna som styr än idag. Men å andra sidan har socialisterna ingen historia fylld av övervägda val och allianser, snarare än blodig och våldsam sådan. Varför är jag då inte odelat positiv till framtiden? Av flera anledningar. För det första är det just muslimska brödraskapet som är den starkaste rörelsen i Egypten och dessutom på många andra platser i världen. Hamas är till exempel muslimska brödraskapet bara med ett annat namn. Inte det mest förtroendegivande kanske. Muslimska brödraskapet själv hymlar inte med att det är sharia upprättat av muslimsk stat som är deras mål. Har Sjöstedt med flera inte insett detta? Yusuf al-Qaradawi, en av de mest inflytelserika muslimerna idag, har länge varit en prominent andlig och ideologisk företrädare för muslimska brödraskapet. Qaradawi har bland annat hyllat förintelsen, försvarat terrorbombningar, förespråkat jihad och sharia-lagar. Är detta en ljus utgångspunkt för Egyptens utveckling som demokrati och en sekulär sådan? Situationen ser inte bra ut någonstans faktiskt. Hezbollahs framgång i Libanon nyligen är naturligtvis inte en isolerad händelse. Det är en del av en islamistisk våg i demokratiska val i hela regionen. Faktum är att islamister har vunnit alla fria eller delvis fria val i regionen i de senaste 6-7 åren. Från det islamistiska AKP-partiets första valseger 2003 i Turkiet, följt av ett ännu tydligare återval därefter, till den iranske presidenten Mahmoud Ahmadinejads seger 2005, till det muslimska brödraskapets vinst i det egyptiska parlamentsvalet i nästan alla valdistrikt där de var tillåtna att delta, alltså innan Mubaraks fall, till Hamas valseger 2006. Muslimska kandidatpartiet har segrat i val efter val. Menar folk att det inte finns skäl till oro även i Egyptens fall? Då är det en extremt naiv inställning. Att inte inse att det finns en överhängande risk att det kommer gå i fel riktning när man har en islamistisk organisation som muslimska brödraskapet som i snart 100 år har kämpat för bespridande sharia för etablering av muslims stat. Då får man vara bra naiv. Om man inte ens har mage nog att ta upp de faror som finns och de problem som kan komma om denna utveckling går som är befarat att de kommer göra. Det sa jag förra året. Och titta vad som hände. Låt mig citera vad någon från de andra partierna sa. En av dem sitter här idag. Christian Holm från Moderaterna sa att mitt anförande var en citat. Ren rädsla för ett islamistiskt hot som inte finns. Mer fel kan man väl ändå inte ha. Jonas Sjöstedt gick i sin tur upp och sa att det är huvudsaken sekulär revolt för demokrati och rättvisa. Och så gick det med den. Hans Wallmark, också Moderaterna, undrade vad jag är rädd för. Och verkar inte alls förstå faran med islamiseringen som nu pågår. Och nu står vi här ett år senare och frågan som bara måste ställas. Vem hade rätt? Svaret på den frågan borde vara uppenbar även för er andra. Nu kommer någon fråga, hade jag föredragit att diktatorerna satt kvar? Jag fick den frågan förra året.
Nej, till skillnad från flera andra partier i den här kammaren har inte Sverigedemokraterna haft något samröre med icke-demokratiska förtryckande diktaturer i området. Jag höll dessa anföranden för att visa på er grova felanalys av den arabiska våren. Den kommer från er oförmåga att förstå de värderingar, de kulturer och den religion som dominerar de här områdena. Och det är exakt samma problem vi ser nationellt här i Sverige. Precis samma problem, precis samma oförståelse av vad det är ni står inför. Avslutningsvis kan man undra om ni i ljuset av er monumentala felbedömning av den så kallade arabiska våren börjar fundera över hur kunde ni ha så fel om ni drar några slutsatser överhuvudtaget från det. Kanske för mycket begärt, men man kan alltid hoppas. Tack. Tack och panfan. Tack herr talman. Ja, det är alltid intressant att höra Kent Ekeroths utlägg. Frågan är vad, när vi får höra Kent Ekeroth presentera någonting som strävar framåt. Och jag vet inte om Kent har varit i salen under den utrikespolitiska debatten nu under förmiddagen. Och även under tidigare utrikespolitiska debatter. När vi har diskuterat de här frågorna, när vi har diskuterat den oro som vi har för utvecklingen, samtidigt givetvis med den glädje vi har för varje diktator som faller. Men självklart, ingen av oss stöder islamistisk fundamentalism. Men vad gör Kent Ekeroth, vad gör Sverigedemokraterna för att motverka detta? För att stimulera alla de positiva krafter som finns i de här länderna? Något konkret förslag, vad ni från Sverigedemokraterna vill göra, vad ni har gjort och vad ni tänker att göra? Tack, Kent Ekeroth. Varsågod. Det är roligt. Inte ett uns av självkritik från Christian Holm hör man när han går upp. Inte ett enda försök till det. Förra året så stod jag ska citera igen, för det kanske det mest klockrena citatet från hela förra debatten. Citat, ren rädsla över ett islamistiskt hot som inte finns, sa Christian Holm. Och sen så går han upp här och pratar om att nu i efterhand så är alla efterkloka och varna för att det kanske finns, kanske inte gick så bra ändå. Det är ju komiskt ju. Man kan ju värdera och vägga den här salen, så har man det dåligt närmast. Vad jag vill göra för den här arabiska våren, arabiska vintern. Ja, vad jag inte vill göra är att uppmuntra till logisk diktatur. Vad jag inte vill göra är att uppmuntra de här krafterna som nu tar över i Egypten. Som istället för en diktator, nu har vi en religiös styrd regim. Så som det kommer hända i förmodligen hela Mellanöstern. Tack, Christian. Ja, herr talman. Det blir lite svårt att diskutera med vad man skulle kunna likna som en ren populism som inte har egna förslag och som bara kritiserar. Självklart är det så att det går att rycka löst vilka citat som helst och hitta någon mening. Jag tror att du kan kolla i det mesta som jag har diskuterat att självklart finns det en oro. Vi ser Syrien idag. Det är jättebra att det finns oppositionella som reser sig där. Det är oerhört allvarligt att regimen slår ner på de oppositionella. Självklart, den dagen som sannolikt inte är långt borta, när Assad faller, så kommer det inte vara fred, demokrati och frihet med en gång, utan det handlar ju om att vi måste vara där, stötta alla de som har demokratiska tendenser, jobba med dem och arbeta för en demokratisk utveckling i landet. Men om vi inte finns på plats och vi inte gör något, för Kent Ekeroth nämnde ett antal saker som han inte vill göra. Han nämnde inte med ett enda ord någonting han vill göra. Det skulle vara kul att veta någonting du vill göra som stimulerar demokrati och respekt för mänskliga rättigheter. Tack Kent Ekeroth, varsågod. Återigen, inte ett uns av självkritik. När jag gick upp och höll mitt anförande så sa jag att, eller jag sa inte men jag kan säga det nu, jag har inga föreställningar om att vi i nämnvärd utsträckning kommer kunna påverka vad islamister som har hållit på med det här under väldigt länge kommer vilja göra. Men vad Sverige därmed har gjort är att aktivt hjälpt islamister att ta makten. Som vi exempel sett i Libyen, en regering som du företräder bland annat, som bombade fram islamisterna i Libyen. Och jag vet inte riktigt ifall du står och säger att man ska göra samma sak i Syrien. Men det viktiga i det här och en viktig poäng i det jag sa, det är att er analys av den arabiska våren fallerar på samma sätt som er analys i Sverige. Innan vi överhuvudtaget ska börja göra någonting där nere så måste ni fatta vad det är vi står inför, vad islam står för, vad deras kultur och värderingar står för, och det gör ni inte.
Tack, då var detta replikskifte avslutat och vi övergår till nästa och det är Ulrik Nilsson, varsågod. Tack, herr talman. Fel analys av den arabiska våren var utgångspunkten att vi hade förra året. Fel analys av den arabiska våren, kanske det också är för Kent Ekeroth. Därför att analysen var ganska lätt. Vi hade diktaturer som satt utan folkligt stöd. Visserligen sa de var sekulära, men de satt utan folkligt stöd. Och det fanns en opinion som sa att vi vill ha makten i egna händer. Vi vill ha möjlighet att styra vårt lands utveckling. Och då var det för oss väldigt enkelt att säga att självklart ska ni ha den rätten. Den har vi här i Sverige. Den unnar vi alla folk. Det är faktiskt inte så att vi kan bara unna dem demokrati som gör så som vi vill. Utan då måste de också få möjlighet att utvecklas. För mig är det så att alla förtjänar demokrati, inte bara de som tycker som Sverigedemokraterna. Tack, Kent Ekeroth, varsågod. Ja, i brist på argument så får man hitta på en annan verklighet att argumentera emot. En halmgubbe som man själv börjar argumentera emot. Det är ingen som har sagt att de inte får bestämma sin egen framtid. Jag tycker det var jättebra att diktaturerna föll. Men det var inte det som var problemet i den här kammaren. Det var inte det som folk stod och tyckte var så fantastiskt i den här kammaren. Folk pratade om demokrati och frihet och rättvisa och hur bra och gulligt allting kommer att bli där nere. I total brist på analys av vad som händer, bland annat i Egypten men många andra länder där nere. Och det är det jag gick upp och kritiserade. Och jag trodde ändå, när man lyssnade på föregående debatt, om man nu lyssnar på de som går upp i den här andra deldebatten, att det skulle finnas någon form av självkritik, någon form av insikt om den monumentala felbedömningen man gjorde. Men nej, så är det inte. Det är fortfarande samma gulliga prat om vad fint allting kommer bli någon gång i framtiden. Det var exakt samma sak som folk trodde om Iran 1979. Nu är vi där långt senare och det som hände i Iran befarar jag kommer hända i Mellanöstern också. Tack Ulrik. Låt mig en gång för alla deklarera att jag tycker att det var bra att diktaturerna i Egypten och i Tunisien har fallit. Sen kan man diskutera om man är i mål med processen. Jag tycker också det är bra att de människorna får demokrati och rätt att bestämma sin egen framtid. Sen kan man ha synpunkter på det politiska förfarandet, men det har vi i den typ av kontakter vi har talat om. Vi ger stöd till våra partier, de som tycker som vi gör, de som står på samma sida. Men det är inte detsamma som att jag kan stå här och vara kritisk vare sig mot att vi var optimistiska till förändringen eller att vi faktiskt tror på demokrati, frihet, mänskliga rättigheter i arabvärlden. Vi måste vara tydliga på denna punkten. Sverige ska stå för demokrati, för öppenhet och för relationer. Vi ska inte förneka dem demokrati bara därför att de riskerar att göra fel val. Tack, varsågod. Ja, vi ska stå för öppenhet och demokrati. Men i ett omhullande av det som hände så medverkar ni till precis tvärtom. Och det kan bara vänta och se vad som kommer hända i Egypten nu eller i de andra länderna. För det kommer hända precis tvärtom. Titta vad som händer i Yemen bland annat, eller Kuwait alldeles nyligen. Det är ingen speciellt positiv utveckling. Och det är den här insikten jag kommer att ni ska få en insikt om. Och som jag sa, att er felaktig analys bottnar i att ni inte fattar överhuvudtaget vad islam är, vilka värderingar islam bär med sig, vilken kultur de olika kulturerna i de här länderna har, vilken syn de har på demokrati, vilken syn de har på kvinnors deltagande i samhället och alla de här aspekterna. Det är någonting ni aldrig har förstått och uppenbarligen inte ens när man ser utvecklingen i Nordafrika och i Mellanöstern. Inte ens då inser ni, inte ens då andas ni någon form av självkritik. Jag tycker det är symptomatiskt för 7 partier i den här kammaren. Tack. Tack, då var det